Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video. Ja, nu var det länge sedan jag gjorde en sån här video. Främstörande saker. Och idag blir det så här främstörande saker med att ha glasögon, som ni vet. För jag har ju glasögon, det är lite störande ibland. Här kommer främstörande saker med att ha glasögon. 1. De blir smutsiga. När man har precis tåkat och så petar man på, så blir de smutsiga och sen, och så blir det smutsigt direkt när man petar på. Och jag har varit ute och blir imma och så. Och sen när man har varit ute i snön typ när man cyklar, så blir de blöta. Blir de blöta, blir de smutsiga igen. Ja, det är så störande. 2. Så att ligga med dem och titta på tv samtidigt. När man vill titta på tv och inte se någonting utan glasen, det blir så störande när man ligger på sidan. När man vill det, och så går det ju inte. Man kan heller inte titta ut den. Det är så störande. Jättestörande är det. 3. När de sitter löst på. Så här att de åker ner jättemycket. Men mina åker sista där ner mycket. Det är när man ska ha typ hemkunskap och ha typ handskar och är jättekladdig om händerna. Så brukar de sitta löst, så blir man bara så djup. Och sen åker de ner igen sen. Det är så störande när man bara åker ner. När man håller typ lektion, då kan man ju inte koncentrera sig. Och det är så störande med det. Ja. 4. Tipset. När de trycker på näsan. De trycker till för hårt. Och inte så, att det är inte så bekvämt på näsan typ. Typ det är jättestörande. Sista är när det regnar ute. Så när man kommer in som helt dyngsöm. Men de brukar... Dropparna brukar försvinna, men det är så störande när man ser dropparna framför sig i glasögonen. Det är så störande. Ja, kommentera om ni som har glasögon, kommentera om ni tycker det är störande med att ha glasögon. Om ni tycker håller med mig om de här sakerna, får ni kommentera det till mig. Så hörs vi i nästa video, alla bästa tittare. Gilla, kommentera, prenumerera. Och kommentera gärna om ni ser nästa video, vlogg, challenge, jag vet inte vad. Så ses vi i nästa video. Hej då, ni är bäst, hej då!